Oskar, vi ska prata kläder. Hösten är ju här, vintern kommer och kall årstid innebär kalla fötter. Så jag gissar att vi ska prata skor. Du har så rätt. Ja. Fötterna är ju huvudsaken, så jag tycker vi tar och reder ut vad som gäller på skofronten i höst och vinter. Du var ute och snackade med folk på stan och kollade vad de hade på sig så här inför hösten. Alltid spännande. Vi ska titta på det. Ja. Vad kommer du ha på dig på fötterna när det börjar bli riktigt kallt? De här. Du kör sneakers året om? Ja, jag har på lite kraftigare sneakers men inte mycket. Jag har någonting varmt då. Curlingkängor kanske? Jag kommer nog ha lite tjockare boots och sånt som håller mig varm om fötterna. Har du något tricks för att hålla värmen då när det blir riktigt kallt? Ja, jag kör med ullstrumpor. Ja, det tycker jag är bra. Riktigt grova eller tunna? Ja, lite tunna då. Inte lager på lager utan ett par räcker. Mm. Alltså, lite får man ju frysa. De här är inte supervarma. Men vad fan ska man göra? Det ser jävligt bra ut. Exakt. Tjocka raggis här eller tunna eller socker? Ja, det beror lite grann på. Men inte för trånga skor tror jag det är viktigt. Så att det finns lite luft att röra sig i. Ja, just det. Lite luft. Man kan vicka lite med tårna. Så. Ja, precis. Ska man visa kängorna? Du stoppar ju ner byxorna i kängorna. Är det någonting du rekommenderar? Vad tycker du? Det är nog ingenting jag har tänkt på faktiskt så jättemycket. Men det funkar väl nu. Och speciellt om det är slaskigt ute så är det ju praktiskt. Då slipper man få massa fläckar på byxorna. Eller hur? Super. Tack. Ja, där hade vi några killar på stan. Nu har du tagit med en del. Ja. Berätta. Jag tycker vi skippar de allra minsta, tunnaste, smalaste, smäckraste italienska skorna och går på det lite mer grövre, lite mer rejäla som man ofta förknippar med engelsk skotradition. Och någonting som är väldigt populärt igen är de odödliga Dr. Martensen. Mm. Och de känns ju urbrittiska, men de är faktiskt tyska från början. Jaha, jag tror de var holländska. Jaha, ser man på. Ja, nej, det var en militärläkare som hette Dr. Klaus Mertens en gång i tiden strax efter kriget där som hade problem med sin vrist efter en skidolycka. Och han tyckte att hans vanliga armékängor hindrade läkningen. Så han uppfann de här dojerna och tillverkade de här gummisulorna utav gammalt uttänt restgummi från Luftwaffe. Mm. Och sen 1960 så köpte engelsmännen och döpte om det till Dr. Martens. Mm. Så var det med det. Och den sulan som du ser där är väldigt som sagt slitstark och bra och den har andra inspirerats av i år. Här är Filippa K till exempel som har en väldigt liknande sula men en annan överdel då. Också riktigt snygga tycker jag. Och sen brogue-kängor som du själv har på idag. Ja. Jag vet inte vad det betyder men ja. Ja, brogue är det här mönstret som är fram på tån. Lite perforerade mönstret. Ja. Det finns ju som lågskor också med ett par schyssta brogue-kängor funkar ju både till kostym och pulsar runt i snön. Ja, precis. För att de här kan ju vara lite, jag menar om här. Oftast är det ju så att man går ut och sen går man in och ska jobba och sådär så kan det här kännas lite utomhus. Ja. Medan det här känns ju som det håller jag funkar med både och. Sen skulle jag dock rekommendera om man har ett kontorsjobb att ha ett par skor på jobbet och ett par grövre till och från. Särskilt när snöslasket sätter igång. Mm. Det kan vara ganska schysst. Det är svårt att få perfekta skor inne och perfekta skor ute. Så det kan vara ett tips. Och sen ett annat märke som jag verkligen vill vurma för är amerikanska också rejäla arbetarkängor från Red Wing. Gjort kängor i 100 år, ett riktigt kvalitetsskor. Som verkligen robusta. Och de var unika när de kom just för att de inte bara var slitstarka, för det fanns det andra som var, utan var bekväma på samma gång. Mm. Och det var revolutionerande på den tiden. Och sen när vi pratade då regn och rusk och slask och så vidare, så galoscher. Ja, det tycker man... Är det på väg tillbaka? De hade en riktig boom här med orangea galoscher. Vi såg det på stan överallt för 2-3 år sedan. Och sådär. Nu ser man dem inte lika mycket, men mycket för att de har blivit diskretare i färgen. Och många tycker att det är gubbigt. Över 40 så kan man köra galoscher. Men då tror jag inte de har sett de här galoscherna då, som är i camo, som är lite coolare. De är lite roliga som man kan göra någonting med. Och det finns också galoscher med dubbar. Med broddar på. Här står det ju gubbe över hela sulan. Möjligtvis. Det beror lite på vad man har till och vilken stil man rockar för övrigt. Och sen så gummistövlar. Det här är lite kontroversiellt. Gummistövlar har vi sett en liten tendens till att det blir coolt och trendigt nu. På stan, kostym till jobbet som en pansarvagn forcerar fram i gummistövlarna genom snömodden. Men då gäller det att välja ett par schyssta gummistövlar. Som de här till exempel med ett spänne här uppe. Lite grövre, lite traktorsula ner till. Att komma i de här som man går runt med i leråken. De storskaftade, mörkgröna. Nej, det funkar inte riktigt lika bra. Så då ska man välja gummistövlar med omsorg. Men då kan det vara coolt att rocka den.
Du, där har vi lite tips. Du får också frågor mycket om, från människor som undrar hur de ska klä sig från killar. Då. Och du har med dig några som du tänkte illustrera vad jag förstår. Ja, men exakt. En av de vanligaste frågorna jag får är faktiskt hur man ska klä sig om man är kort eller lång eller har några kilo mer än vad man skulle vilja ha. Ja. Och de faktiskt flesta är, det är killar som är lite kortare och undrar hur jag kan se lite längre ut. Mm. Och det finns ju inget sätt att bli längre på riktigt då naturligtvis om du inte lägger in en sträckbänk och det verkar rätt plågsamt tycker jag. Mm. Det finns också såna här skor för korta personer. Ja. Det tycker jag också man ska undvika för det ser lite desperat ut och det är det sista som du vill. Utan det vi gör är att vi försöker att hitta en illusion, en optisk illusion. Och det gäller att se till att låta blicken kunna vandra helt fritt upp och ner. Mm. Och ögat följer naturligt rändernas till dess ände. Så långsmala ränder på en skjorta så här, en smal slips. Kragen ska vara liten och den ska peka neråt, inte spread krage. Och sen så se till att det inte finns någonting som bryter av blicken när den sveper upp och ner så här. Inget bälte, inga slag ner till på byxorna, ingen slipsnål, utan allting ska bara flyta strömlinjeformat. Till och med fickorna har vi har stoppat ner ficklocken i fickan. Inte. Ah, ja. Just för att få en helt avskalat intryck. Ja. Och sen så ska blickarna dras uppåt, för när du möter ögonkontakten med någon då försvinner lite dimensioner om hur lång eller kort den är. Mm. Så därför lägg till en färgglad bröstnäsduk, eller som här en liten blomma i bröst i kavajslaget. Och sen en schysst smalare slipsknut. Mm. Den här killen då, om vi sätter lite fart här. Han är lång och smal. Han är lång. Han vill se lite kortare ut, eller? Ja, han vill se lite bredare ut. Det är också väldigt vanligt. Framförallt yngre killar som växer snabbt vill få lite bredd. Kavaj är helt oöverträffat där. Det kan addera 10 kilo skulle jag säga. Mm. Med en lite konstruerad axel skulle du välja då. Just du får lite grövre armar. Sen jobbar lager på lager som det här är. Du har en väst under till exempel. Och du har då horisontella ränder istället som precis har motsatt effekt till de här. Och sen ljusare ner till än vad det är upp till. För då drar blickarna neråt istället för tvärtom. Och så den sista. Lite grövre kille, då ska du anpassa dig efter. Du har ofta lite större huvud ofta, om du har några kilo för mycket. Eller mer än vad du skulle vilja ha i alla fall. Och då ska du jobba med spreadkrage som alltså passar då din huvudform. Och den klarar också av en grövre slipsknut. Det handlar om att vara proportionerlig. Om du har en tunn smal slips och en liten klocka, då ser du ut som en jätte. Störst istället stor klocka och grövre accessoarer överlag. Och det kan vara svårt för män som har stor mage med ett bälte som de har åt för att hålla byxorna uppe. Så hängslen skulle jag rekommendera. Då får vi avsluta där.